Hallå, hallå! Det är Jinx och välkomna till Speedrunners med mig och kompan och jag misslyckas direkt. Ja, men jag failar också totalt. Oj, oj. Oj! Oj, oj. Herregud. Nej! Frozen. Nej! Margarita. Jag kommer knappt på kontrollerna. Nej, där upp ska jag inte. Hoken. Nej. Hej då. Nej, jag är ute. You're out. Yes. Fasen är. Vem var du? Var du den hajen eller? Nej. Cinnamon Toasten. Bra. Oh, kolla. Biceps. The Muscle Man. Nej, men vad? Fasen. Woohoo! Yeah, nej. I believe I can fly. Aj. Nej. Nej. Det gick bra. Nej. Nej. Här dog jag förra gången. Inte denna gång. Nej. Får du den där också? Jo. Nu är du mot mig. Den räddade mig faktiskt. Nu är det vi två. Det är du och jag, kompan. Bertil mot Henrik. Nej! Jag hatar när det blir... Yes! Jag hatar när det blir så där hetsigt när det blir så liten skärm. Ja, jag spelar att man sitter på en 14-tums skärm liksom. Typ. Nej, men vad gör jag? Förlorar du igen? Ja, du vet, jag är så kass på detta så det är helt sjukt. I alla fall idag. Ja, det... Där är jag. Ja. Det är svårt det här. Första av tre. Yeah. I'm ready for the next match. Me too. I'm ready. Oh, let's go. Let's do this now. Och väl. Let's see Woohoo! Who can win this game! I see double rainbow! Damn, you need to stop smoking. Don't. Vad dog han där nu eller? Han dog. Nej, men du har ju fuskat det här spelet ju. Vadå då? Du har ju massor med mer timmar än vad jag har. Ja, jag är inte bra för det. Sen inte det. Du, jag leder nästan. Ja, nu råkar jag boosta dig också. En liten stund. Du, kolla här nu. Du vet att sätter du den där när jag är framför dig, då boostar du mig. Ja, det är sant. Det där var bara ren tur att jag satte det rätt där. Nej, den där är du den där använder du icke. Nej. Nej. Du kompan. Vadå? Vänta lite. Mm. Kolla här, ska vi se. Så ja, bra. Nej. Jag föll för min egen fälla. Åh, vilken tur du har. Man kan dodge den där så fint, vet du. Åh, vilken tur du har. Varför springer du där upp för? You will see. That's why. Nu börjar det bli liten skärm. Ja, jag känner det då. Den där skjuter rakt fram. Ja, jag såg att jag kom på det. Eww. Du sköt iväg mig, så jag bara... Ja. Och den var jag inte med på. Jag har suttit här med min den här hooken jättelänge nu. Och jag har ingen... Där, så. Oj.
Nej! Båda vi failar med den här. Så. Där. Fick han den alltså? Vilken råtta. Oj! Nej! Jo, vad vackert. Nej! Jo! Nej! Jo! Det funkar inte i praktiken. Sluta! Fantastiskt! Fantastiskt! Rakt i pannan! Nej! Och det klias i mitt öra. Jag vann! Jag skyller på mitt öra. Ja. Ja, det är en diamond med. Ja. Det går bra så. Ja. Var det här? Bäst av tre, eller? Ja. Den här för Åke. Ja. Det är Åkes kniv. Den här fått av Åke. Eller köpt på Domus. Jag vet inte. Oh! Jo, vad vackert. Åh, magnifika Barbie-dockor från Gotland. Oj, jag trodde jag vann det. Nej, det gjorde du inte. Kom. Sen bara dyker du upp där bara, woho! Ja, men jag vill också vara med och leka. Ja, det är en diamond med. Båda två failar. Botten får inte vinna. Det är emot mina principer att botten vinner. Ja, visst är det. Satan vilken fart jag fick. Döda den. Hej då gubbar. Nej. Hej då. Hej då botten. Nej. Jag känner en bot. Han heter hajen. Hajen heter du. Aj. What are you doing? Open. Du, det där är fult! Man gör inte så. Nej. Vad gör du där nere? Oh, hur kan du få den? Det där är inte okej! Okay. Spelet är ju riggat! Det där är inte okej! Okay. Det där accepterar jag inte. Inte? Nej. Okej då, förlåt. Hur kan du få den när du liksom är... Nej. Oh, vad hände där? Ja, han drog den där isstrån. Jag har det. Man missade den totalt. Lol. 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 Nej! Ah, hur ska jag klara den då? Nu vart det jobbigt där va? Såja. Gud, för botten som inte fick spåna där. Hejdå. Ja. F-U. Ja. Mm. Ja. Då vann du, kompan. Ja. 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 Ja, vi kör inte. Ja, vann och så. Ja. Vi tar en till då. Det kan vi göra. Ja. De går så snabbt ändå ju. Ja. Det är ju en dag imorgon med ju. Ja, precis. Imorgon är imorgon. Är det bubben? Nej! Och så får du den där ostbågen också. Botten, han är lite... Ostbågen? Jag vet inte vad jag sa nu. Jag satt och vad fan menar med ostbågen? Oh. I got you under my skin. Nej, men du! Ge den på bärnen, finns måste igen. Juhu! Nå, sluta! Jo, vad vackert! Men det var... Den var snygg.
Jo. Jo, alltså den var snygg, det var det, men jag menar att du fick den där. Oh, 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 oh. Nej. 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 Inte sant. Jo. Nej. Aj. Nej. Nej. Tacka, oh, tacka. Double fail. Ooh. Kanona. Booja! Nu är det tajt. Åh, oh, det är litet nu då. Man bara mosar ansiktet mot skärmen också. Nej! Oh, Spider-Man. Jag smekte ju dig med den. Jag bara dök. No, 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 no. Nej, vad hoppar du för? Nej, nej. Nej! Bitte, ser jag. Bitte. Ja. Var det du som åkte ut? Åh, oh, men. Ja. Det är en dag imorgon med. Precis. Eww. Och du är en sån jävel med ju. Tack! Nej, det var botten jag siktade på. Men... Men vad gör jag? Jag tittar på din! Oh. Varför det? Nu vinner du. Nej, du tog inte den. Boosten alltså. Nej! Nej! Well. Wee-hoo. Nej, jag missade den. Tjura! Nej, nu tänkte jag fel. Och du tog allihopa? Ja. Tackar! Tackar. Nej! Jo! Jag trodde jag öppnade den åt dig. Jag trodde jag med. Nu är det tight, man ser inte ett jotta. Nej! Nej! Det där var tajt. Oh. Den Jag tittar på fel gubbe hela tiden. Där fick jag den. Ja. Vackert. Vackert. You know. Nej, nej. Nej, nej. Nej, nej. Lura! Ha! Åh, nej! Oh! Du, det där var nära. Mm, det var det. Fasen. Nej, vad fan, vadå inte träffa? Men nu blir jag ledsen på det här. Tackar! Kasta lådan. Kasta lådan. Nej, vad gör jag? Oh! Det där var snyggt att få. Kan Jinx vinna för en gångs skull? Ja, det hoppas jag. Nej, nej. Blablabla. Oh. Nej! Nej! Yeah! Bra kompar, bra kämpat. Glöm inte att tumma upp, kommentera, släng in en liten prenumeration både på mig och kompan. Länk till hans kanal finns i beskrivningen här under. Ha det bra. Hejdå! Hejdå! Hejdå. Det var snabbt. Där.
går ju in. Det är repris igen, kolla här.